Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra där ute bland annat för att det med oss helt enkelt. I dagens video tänker jag testa Nutella Bay Really extra nummer 2. Det ska vara väl någon typ en kex helt enkelt ute här igen. Så att, ja. Så här. Två en ny förpackning. Så här. En till i ny. Jag sparar en liten bit till senare. Så lägger vi här. Jättegud faktiskt. Rekommenderar dem att köpa dem. Ja, heter Nutella Bailey. Så rekommenderar att köpa dem. Så hoppas att ni gillar en video. Så syns vi nästa video. Kör.